Hej. Hej. Vad är det som gör er unika då? Alltså hiphop är väldigt viktigt att man står för det man säger. Att man säger någonting som är varmt om hjärtat. Så då tar vi det som är liksom varmast om hjärtat. Och det är vår tro på Gud liksom. Varsågod, scenen ner. Tack, tack, tack. Breathe in, breathe out. Finish the lap, you better take that round. Keep running if they come before you. Your life is ahead, so they're not like a warrior. Got nothing to lose, but I warn you. Some got killed, but they brought sweet more. You wonder why we do it for the Lord. He's the only one with a new form. And give this life to take the weight off. So now the free, we're ready to take off. Sacrifice, never fail to break the ice. Can't get the paradise with the paradise. Put the fire on the cross, put the pain on the world. And the second I'm seeing what you win. Go all out, let's find out. Gotta stay focused, man, no more down. Take a conviction and run with it. You gon' stop, cause I don't wanna be done with it. I'ma take my inspiration and run with it. You gon' stop, cause I don't wanna be done with it. I'ma take my inspiration and run with it. You gon' stop, cause I don't wanna be done with it. I'ma take my inspiration and run with it. Jag har inte varit kungen. Jag har inte. Ja, det är ju skönt att se att kyrkan har skärpt sig lite. Att man har anpassat sig till tiden, det är positivt. Men för mig är det lite mycket gymnastikvisningen faktiskt. Glädjen finns där, ni är tajta och det, jag gillar det. Jag tycker det finns ett fundamentalt fel i det ni säger, att ni har budskapet i hiphop. Det är omöjligt att höra vad ni sjunger. Musiken överröstas, ni artikulerar inte tillräckligt. Och det är ju A och O i den här när man ska få ut ett budskap. Ni måste tänka på det. Det är så viktigt att artikulera det här. Och man har en chans på er och... Ni sumpar den. Tyvärr. Tack så jättemycket för att du kom. Tack så mycket. Sessions.